har du? Ja, jag vet inte, har du inte sett det när jag har lagt upp? Nej, alltså jag har varken Instagram eller Facebook. Ja, men vem är det som men det är Fredrik har det, min kollega. Han får inte det. Han får inte det. Har du filmat lite metoderna också då, eller så? Nej, men jag har lagt upp dem. Det var någon som skrev till mig om jag kunde mejla bilderna. Det var säkert Fredrik då. Ja. Men jag skickade inte till dig, var det inte det jag skickade? Fråga om det var det jag skulle mejla bilderna. Vadå, nu filmar du Paul också? Det här crushar där på torget med knut. Nej. Det var Dennis som gjorde det, va? Eller vad fan var det? Ja, det vet fan. Där uppe. Fyra spår. Ja.